Då vill jag säga hej och välkomna till premiären för lunchföredrag från Riksarkivet. Jag heter Andrea Grängsjö och jag är programansvarig vid Riksarkivet. Jag kommer att inleda lite kort innan jag lämnar över till Claes som är dagens gäst som ska berätta om ett av sina specialämnen, nämligen domstolsforskning. Det är kul att så många är med, vi är jätteglada över det. Och jag tänkte fråga, var befinner du dig just nu? Skriv gärna i chatten i vilken stad du är. Och skriv gärna också hur du fick information om föredragsserien. Var det på riksarkivet.se eller Facebook eller Twitter eller LinkedIn eller någon annanstans? Skriv gärna det i chatten. Och så tänkte jag berätta lite kort om föredragsserien. Inom Riksarkivet finns kunskap om arkivens innehåll och funktion i samhället och om användning av dem. Och för att dela med oss av den kunskapen så erbjuder vi nu den här föredragsserien, digitala föredragsserien under hösten. Vi kommer att berätta om historiska händelser och företeelser, vad som finns i arkiven och hur du hittar information hos oss. Vi har valt att hålla föredragen vid lunchtid så att så många som möjligt ska kunna delta. Så smaklig spis till er som passar på att äta under tiden. Ställ frågor i chatten under föredraget så besvarar vi så många vi hinner under de sista 10-15 minuterna. Nu till dagens gäst, Claes Westling, som ska berätta om domstolsarkiven. Varsågod, Claes. Tack, hoppas att jag hörs bra, annars får ni hojta till. Jag är också den som släpper in så att det kan dyka upp kanske den här rutan där det står. Ska släppa in ytterligare någon gäst som kommer senare. Domstolsarkiven är ett jättefint material. Kanske, jag tycker nog att det tillhör ett av de allra främsta forskningsmaterialen vi har i Sverige om man håller på med historisk forskning. Och det första man kan säga någonting om tycker jag i dagsläget när det gäller arkivforskningen i stort som en ingång till det här med domstolsarkiven är just det här med digital forskning, alltså det som är tillgängligt via skärm. Det är ju kanske den mest brännande frågan just nu. Är det digital forskning som gäller eller hur ser det faktiskt ut? Och då är det ju så att det är en väldigt liten del av allt material som är digitaliserat eller digitiserat, brukar säga. En undersökning som Erik Wångmar och Malin Lennartsson på Linnéuniversitetet gjorde för 5 år sedan ungefär resulterade i den här boken. Den kom ut för ungefär 5 år sedan, 2016 tror jag det var. Och den visar just på hur historiker använder tryckt källmaterial över tid. Från 50-talet och fram till 2015. Det här hade vi uppe, Malin och Erik, jag och en kollega på Riksarkivet i Berg, Björn Asker, på historikermötet i Växjö 2019 som en session och diskuterade just den här frågan, har historikerna slutat gå till källorna? Malin och Erik, de redovisar i sin bok den här utvecklingen. Det här blir väldigt schematiskt. Och det står 2018 här. Det beror på att när vi höll den här sessionen i Växjö, då hade Malin och Erik tittat även på de senaste åren. Och här ser man ju då att andelen doktorsavhandlingar i historia som har använt otryckt källmaterial har gått neråt ganska så brant sedan 10 år tillbaka ungefär. Tittar man på antal kandidat, magister och masteruppsatser i historia, väldigt översiktligt det här också, de som man kom åt i fulltext, så visade det sig att 17% i snitt använde alltså otryckt källmaterial. Det ser väldigt olika ut runt om i landet. Allt mera material kommer ju hela tiden digitalt så att det blir tillgängligt via en skärm. Det gäller ju tryckt material också. Men
Än så länge så är det alltså mycket liten andel. Riksarkivet har uppemot 80 hyllmil material runt om i Sverige och är ju den största arkivförvarande institutionen, myndigheten. Och av de här 80 hyllmilen så är det idag mellan 2-3% som är tillgängligt via skärm. Det är alltså 97-98% som inte är det. Och pratar man om andra arkivförvarande myndigheter, kommuner, regioner eller enskilda arkiv, som man brukar säga, alltså privata arkiv, föreningsarkiv, företagsarkiv, näringslivsarkiv, folkrörelsearkiv och så vidare, så är det en försumbar del som är digital, som är tillgänglig digitalt. Det går alltså oerhört långsamt också, därför att det finns egentligen inte så mycket resurser i nuläget att lägga på det här. Det har inte funnits någon politisk vilja att satsa på digitisering, kan man säga. Att något större projekt eller så. Och det här avspeglas lite grann i antal besökare till Riksarkivets läsesalar. Om man tittar på siffrorna 20 år tillbaka i tiden, så har de alltså sjunkit från ungefär 100 000 i slutet på 90-talet fram till cirka 40 000 2018. Så det är alltså mer än halvering av antal besökare. Och även antal framtagna volymer speglar det här. Under de här 20 åren så minskade antalet framtagna volymer från 159 000 ungefär till 102 000. Det här betyder alltså att det här analoga, otryckta och odigitaliserade materialet används allt mindre. Och det som används är det som finns på nätet, helt enkelt, som finns via skärm. Och det här är ett problem som vi till exempel då diskuterade på det här mötet i sessionen i Växjö för ett par år sedan. Några stora svåra konsekvenser är att forskningen blir ju styrd på ett bekymmersamt vis. Man använder det som är tillgängligt, det som finns via datorn, istället för att ta sig till en arkivinstitution och komplettera. Det är jättebra att det som finns används, givetvis det digitala, men det finns ju väldigt mycket annat material runt omkring som hör till det här som man ser på sin skärm, som man alltså inte kommer åt. Och dessutom då så är ett stort bekymmer att kunskapen om det här otryckta källmaterialet sjunker på ett oroväckande vis. Om man tar domstolsarkiven som exempel, det här är kanske en dålig bild. Den visar alltså arkivförteckningen för Ölands södra mots häradsrättsarkiv. Så domstolsarkivet på södra delen av Öland. Som finns hos landsarkivet i Vadstena, där jag arbetar. Det omfattar åren från 1635 till 1950. Och de två serier som innehåller digitaliserat material har jag markerat med grön punkt. Det gäller alltså först och främst bouppteckningar och arvskiften. Och i en liten omfattning så finns det även några domböcker digitaliserade. Övrigt material är det inte. Och ett väldigt bra exempel på det jag precis har sagt är serien som jag ringat in här när det gäller Ölands södra mot, inneliggande handlingar. För en ovan arkivforskare eller en person som inte har sysslat med sånt här, så kanske inte inneliggande handlingar säger så mycket. Men bakom den rubriken så ligger alltså hela underlaget till ärendena i domböckerna. Alltså protokollen, de huvudserien. De inneliggande handlingarna, om inte domböckerna finns digitalt, så gäller det i ännu högre grad för de inneliggande handlingarna. Alltså själva underlaget. De är inte digitala alls. Vi går in här i serien inneliggande handlingar. Här i Ölands södra mot så ser man att serien består alltså av 167 volymer. Det är ett jättematerial det här. Och här ligger ju väldigt mycket spännande saker. Här har man det här som
ja, alltså man refererar ju till det här materialet givetvis i protokollen, men här ligger själva underlaget som innehåller, ofta innehåller mycket mer information för den som forskar än det som man ansåg nödvändigt referera i protokollet. Så här är ett bra exempel tycker jag på det jag försökt säga, att det finns jättemycket material som inte används särskilt mycket och det är tillgängligt, alltså analogt. Det här är lite grann en av de här röda trådarna i den här boken som jag skrev på uppdrag av Släktforskarförbundet. 2016 kom den ut, och en del av den här handboksserien som man ger ut sedan ganska många år. Den heter Domstolsforska. Ett exempel ärende ur domstolsprotokollen som jag har tittat på gäller Nävelsjö socken nere i Njudung i norra Småland. Vi ser kanske på kartbilden där nere för var det ligger, det är en markering där man ser Vätterns sydspets. Och Nävelsjö socken och gården Runneryd som jag har varit inne och forskat i. Ska vi se om den här rutan täcker. Så där kanske är bättre. Jag och en del andra personer har varit inne och tittat lite i den här gården. Om man forskar med hjälp av kyrkböcker så kommer man, när det gäller folket på den här gården, så kommer man till 1600-talets slut. Det är ju ganska typiskt eftersom den svenska folkbokföringen lagstadgades 1686. Från det året så var det lag på att prästerna skulle föra uppgifter om, dokumentera uppgifter om sina sockenbor. Det finns ju, som många vet, även äldre sådana här kyrkböcker. Men lagen kom 1686, så det är rätt så vanligt att de startar under 1600-talets slut eller så. Så här långt tillbaka i tiden kom man med hjälp av kyrkböckerna. Och det äldsta paret, nu står det Bökarp, ser ni kanske här. Det är så att den här familjen har bott på de här gårdarna Runneryd, som jag sa först, och Bökarp. Både och. Och den äldsta mannen där heter Per Gabrielsson och han var ryttare och dog i Greifswald 1673. Och hans hustru Elsa Svensdotter. Men med hjälp av domböckerna så kommer man två generationer längre tillbaka när det gäller folket och ägandeförhållandena, omständigheter kring den här gården. Och det är också ganska typiskt, lika väl som kyrkböckerna leder oss tillbaka till 1600-talets slut eller kanske 1700-talets början många gånger, så kan man med hjälp av domböckerna ofta kanske komma 100 år längre tillbaka med lite tålamod och tur. Och det här handlar om givetvis att man tar upp den här typen av ärenden i domstolen. När det är frågan om arvskiften, man ska lösa ut någon ur gården, när det är tvistemål om ägandet eller om arvsförhållanden eller annat, så kommer det ofta upp. Och det här är alltså då den äldsta generationen på den här gården som man ser på den här bilden, som är känd, Jon Håkansson, som redan då 1602 löser ut sina syskon ur Runneryds skattegård. Den här typen av forskningsfakta får man ju oftast fram när det gäller skattegårdar, eftersom det var gårdar som man själv ägde. Men det kan även gälla arrendegårdar, att man tvistar och får veta mer om förhållandena längre tillbaka och så. Men ännu vanligare är det när det gäller skattegårdar, skulle jag vilja säga. De självägande bönderna. Och några av de här nedslagen i domböckerna som ger mer information längre tillbaka i tiden är de här, från de här datumen i Östra häradsrätt, som domstolen heter, i där Nävelsjö socken ligger. Så det är alltså från 1670-talet, och så är det till exempel, och även den här allra äldsta, det är den allra äldsta bevarade domboken från 1602 faktiskt. Och där finns det här ärendet med Jon Håkansson.
Och där får man också veta alla barnen till den här Jon Håkansson då. Och jag har skrivit Göran Solin Vetlanda, för det är Göran som har främst Göran som har plockat fram de här uppgifterna. Om man tittar på det här med domstolarna genom tiderna, så jag ska göra av den där lite. Så, hoppas det syns. Så det är ganska enkelt om man går 100 år tillbaka i tiden ungefär, eller lite drygt, och tittar bakåt därifrån, så är det egentligen inga dramatiska förändringar genom historien, utan det har varit en väldigt stabil både lagstiftning och organisation av domstolsväsendet, ska jag säga. Det skildes ju mellan stad och land, stad och landsbygd, och tittar man här på hur det var i städerna, så hette ju den allra äldsta lagstiftningen Bjärkörätt. En ganska så, man har lite, ganska lite kunskap om den. Och det är väl inte jättemånga forskare som kanske behöver ägna sig åt Bjärkörätten. Det är mest om man sysslar med tiden före 1300-talets mitt. För då kom ju den första rikslagstiftningen, Magnus Erikssons stadslag. Och den med en del moderniseringar under tiden låg den i botten fram till 1736, när vår nuvarande lag, i grund och botten är det ju nuvarande Sveriges lag, är 1734 års lag. Så forskar man under den perioden, 1350 till 1730-talet, så är det Magnus Erikssons stadslag man har anledning att titta på. Och den finns utgiven i tryck och kommenterad så, i modern tid. Så det är en ganska förhållandevis enkel sak. En väldigt bra bok tycker jag också är Svensk rättshistoria av Göran Inger. Om man är intresserad av vilka lagar som har gällt och förändringar i det här väsendet. Och så. Och när det gäller organisationen så hette ju den lokala domstolen rådhusrätt eller rådstugrätt från äldsta tid. Och den fanns ju kvar ända fram till 1970. Den tingsrätterna kom 1971. Och i äldre tid så var det lagmansrätten som fanns mellan rådhusrätten och högsta instans. En överklagande domstol som fanns landskapsvis, kan man säga. Och det är ett material, de lagmansrätternas arkiv, som inte är jättemycket använda, tror jag. När hovrätterna sen kom till under 1600-talets första hälft, så parkerade lagmansrätterna mellan hovrätterna och lokala domstolen. Ända fram till 1849, när man avskaffade lagmansrätten. Och kungen var högsta instans fram till dess att man inrättade högsta domstolen 1789. Men redan tidigare, långt tidigare, så fanns nedre justitierevisionen, som var det beredande organet kungen. Så att nedre justitierevisionen var en sorts högsta domstol i praktiken tidigare. Går man till landsbygden så är det i väldigt mycket samma som det jag sa om städerna. Men de lokala domstolarna heter häradsrätter istället. Och ja, de heter ju hundaren också i vissa delar av Sverige. Men häradsrätt är väl det som används mest. Och sen har vi då, istället för Bjärkörätten, så är det landskapslagarna då, innan Magnus Erikssons landslag kom till den här rikslagstiftningen då, mitten av 1300-talet. Så den finns utgiven, kommenterad. Åke Holmbäck och Elias Wessén till exempel. Ja, och där rådhusrätterna sammanträdde på rådhusen, så sammanträdde landsbygdsdomstolarna utomhus eller i tingshus eller i andra lokaler, på gästgiveri och sådär kunde det vara. Man hade ju allmän rådstuga i städerna, och då fick alla komma, och då var man också givetvis utomhus.
Och arkiven i äldre tid förvaras i kistor. Här ser vi en häradskista till vänster från Bohusläns museum. Nordre härads, inlands nordre härad heter det i Bohuslän. Från 1702. Och i Västervik så såg Västerviks stad så såg rådhuskistan ut så där till höger. Jag tog bara med att jag hittade en gång i Dals härad i Östergötland så nämnde man på ett ting i oktober 1642 att man måste skjuta upp ett ärende. För anledningen var att man då behövde kontrollera 25 år gamla protokoll. Men just då var nyckeln till häradskistan försvunnen så man kunde inte ta upp det där ärendet. Hur långt tillbaka i tiden finns det sådana här domstolsprotokoll eller liknande? Jo, det finns tre städer i Sverige som har bevarade domböcker från medeltiden. Och det är Arboga, Jönköping och Stockholm. Och sen finns det också från Kalmar en avskrift från medeltiden. Protokoll från medeltiden. Och de här äldsta domböckerna som är från städerna då. Från landsbygden finns det sällan något material före 1600. Det finns en del från 1500-talets slut kan det finnas, men ingenting från medeltiden utan det är i städerna. Och de kallas också ofta för tänkeböcker som en direktöversättning av tyskans Denkebuch. Och det här är någon sorts, man skriver ner lite riktlinjer för framtiden kan man säga, alltså rättesnören eller prejudikat så att man ska kunna gå tillbaka och se hur man har resonerat i tidigare fall. Och de här har ju varit av ett stort intresse. Långt tillbaka i tiden har man intresserat sig mycket för de här äldsta böckerna och därför har man jobbat med domboksutgåvor, inte minst när det har gällt det här äldre materialet. Så att de här finns ju både Stockholm, Arboga och Jönköping finns utgivna i tryck. Och det här innebär ju att någon person eller grupp människor har suttit och arbetat med att förvandla den här handskrivna texten till maskinskriven text. Man har kommenterat ibland de här texterna, ofta när det är svårläst eller diskutabelt vad det står och så här så kommenterar man. Och man förser de här också i stort sett alltid med någon form av register så att det blir möjligt att söka information snabbare genom att man kan slå upp. Vissa sådana här kan ha oerhört ambitiösa register som är upplagda efter brottsbalkar och sådär så att man kan gå, direkt kan gå in och se, hitta alla typer av brott inom ett visst område. Och personer och det är orter och sakord och sådär. Och de här domboksutgåvorna, de underlättar ju väldigt mycket. Har man fått fatt i en sån så kan man sitta hemma och läsa, ligga i hängmattan och läsa en medeltida dombok. Och man hittar som sagt var lättare på registren och man kan läsa den här texten som kanske ibland är rätt så besvärlig i original. Men man får alltid vara lite uppmärksam på vem utgivaren är av de här. Det kan ju vara lite olika personer som ger ut. Det kan vara en myndighet, det kan vara en institution, det kan vara en privatperson som är intresserad. Så att det är, man får ju tänka på att det alltid är andrahandsmaterial där. Släktforskarförbundet har en lista på sin hemsida som... jag har inte testat den här länken. Ibland så ändrar sig ju länkar. Men det finns en lista på Släktforskarförbundets nättidning Rötter. www.genealogi.se. Där man ser alla de domboksutgåvor överhuvudtaget som de har kännedom om. Så där kan man hitta en sammanställning av alla utgivna domböcker landskapsvis. Och om ni går in där och upptäcker att något saknas och mejla dit så kan de lägga till. En väldigt fin översikt som bygger på egentligen en lista som Lennart Andersson Palm i Göteborg en gång publicerade på 80-talet i Släkthistoriskt forum. Så där ser den ut.
Och så här kan det se ut då när det gäller utgåvor, att det finns alltså, Stockholm ger ut sina gamla domstolsprotokoll. Stockholms stadsarkiv gör det. Och där ser ni del 23 från 2009 som gäller år 1635. Och det kan finnas register även på annat sätt än i de här utgåvorna. Det kan finnas samtida register som man har gjort när man upprättade själva boken för att man själv behövde hitta snabbt. Och det där i mitten är alltså ett register från Östergötlands lagmansrättsarkiv. Och sen kan det ju finnas register gjorda efterhand, rena register, som det här till höger där en forskare, Lars-Gunnar Sander, har satt sig ner och läst igenom Jo stads domböcker för hela 1700-talet och lite till. Och sen upprättat ett register som finns i stencil. Det som gör att de här domstolsprotokollen är så värdefulla, så fint forskningsmaterial som min mening, det är ju att många av de här arkivkällorna som man använder som finns är ju från myndigheter, och det betyder att de ofta är ganska så här, blodfattiga. Man får veta, alltså det är mycket längder, man får veta att de här har betalat skatt, de här har gift sig, de här har fått barn, de här har avlidit och så vidare. Det står inte så mycket om människorna, om livet förr. Utan det är väldigt fint material givetvis, de här folkbokföringshandlingarna, skattelängder och så vidare. Men de säger sällan så mycket om livsvillkoren förr och så. Det är många av oss ute efter som forskar. Hur såg livet ut förr? Vad innebar det att vara dräng på 1700-talet och så vidare? Och där är domstolsprotokollen ett fantastiskt material. För här tvingas man skriva löpande text, beskriva olika saker. Det kommer fram saker i förbigående när man beskriver saker och ting ofta. När mördaren gick förbi, satt Jöns med yxan och högg. Ja, det är mycket sånt där. Alltså, så att det är löpande text. Och här kan man alltså hitta ett djup och ett och liv åt de enskilda människorna i vår historia och deras villkor. Det handlar om kläder, mat, arbete, synsätt, känslor, miljö och så vidare. Är man släktforskare och sitter och läser domböckerna för ett område där ens släktingar har bott, man är intresserad av, så har man ett antal personer som har bott samtidigt inom ett härad eller i en stad, så är chanserna väldigt stora att man träffar på dem i domstolsmaterialet. Men även om man inte gör det, så får man ju alltså en ganska rik bild av livet i den här miljön som de levde i. Och det kan jag tycka är väldigt värdefullt, även om man då kanske inte skulle hitta just dem som man är släkt med. Sen är det också, som jag försökte säga förut med det här Smålandsexemplet, att man kan hitta retroaktiva uppgifter bakåt i tiden, och man får säkerställa samband genom arvstvister, bördstvister eller ett vittnesmål från en gammal person till exempel om hur det såg ut på en plats när han var ung eller hon var ung. Eller så det är ett väldigt mustigt material, ska jag säga. Och ett stort forskningsprojekt som ju har använt domstolsprotokollen väldigt mycket är ju Gender and Work i Uppsala, ett de större historiska projekten som har modern tid. Och de har ju också en hemsida för projektet där man kan gå in och söka i deras excerpter, i det materialet som de har plockat ut och lagt ut här. Det är en ganska lång text här, men jag tänkte bara ta ett exempel här från Linköping 1651. Då är det alltså i februari månad, 28 februari, så har man möte i Linköpings gamla rådhus. Det är 9 rådmän och borgmästarna Anders Jakobsson och Göran Dyk. Och en av rådmännen ställer sig upp och berättar att han har haft inbrott i sin gatubod natten före Mats mässodag. Och stöldgodset bestod av, det här är ju en sammanställning förstås, ett mycket längre text i originalet. Men stöldgodset bestod av drygt 300 gram silver och kopparmynt, finare prydnadsband,
som kallas pometter och kamlottsband, snörremmar, törniske och spanska nålar, tobak, peppar och anis har han blivit av med. Och det är två soldater som man misstänker för den här stölden. Olof Jonsson i Västra Husby och Måns Svensson Kattunge från Söderköping. Och man beskriver hur det här inbrottet har gått till. Olof har suttit på taket på natten där och försökt hugga sig in. Det har inte varit lätt för att det är tjock is. Och samtidigt så har en Måns Kattunge hållit vakt. Och han har blivit rädd. Dels hade det kommit fram hundar och skällt vid boden. Och ja, alltså man riskerade att bli avslöjade. Och dessutom så hade den ridande Stockholmsposten kommit på natten där. På väg till postmästaren och passerat. Och Måns blev skrämd och sprang därför neråt gatan, står det, mot Nya Stång och gömde sig i ett skjul. Och något senare här, ett par månader senare, så förklarar man då i ett annat sammanhang att Nya Stång är bron i Storgatans förlängning. Och då säger man också att gaturätningen mot Nya Stång måste vara klar till drottning Kristinas planerade ankomst. Så därför så kan man utgå ifrån att den här Per Olofssons, rådmannens, gatubod låg vid Storgatan, vid eller nära torget, som var ett bra läge för försäljning. De här båda tjuvarna greps innan de skulle ha marscherat med regementet i Uppsala och dömdes till döden då. Men sen i mars så tar man upp det här ärendet igen, och då handlar det om att de båda har rymt natten mot den 6 mars. De båda fångarna var försedda med handklovar, fästade i en järnstång och placerade i nedersta rummet, står det. Och både dörren till rummet och kistedörren mot torget, det hette väl kistan, alltså arrestlokalen, och det var ytterdörren mot torget, hade varit ordentligt låsta, bedyrar Ivarsson och Nilsson som hade ansvar för de här fångarna. Och att ytterdörren till kistan vette mot torget tyder på att det var i rådhusets arrestlokal på det nuvarande stora torget som de båda fångarna satt. Så det här var bara en kort sammanfattning av det här väldigt intressanta ärendet som ni märker avslöjar en massa saker, detaljer i omständigheterna. Ett annat exempel från 1600-talet kom från Uppsala domkapitels arkiv. De hade ju också domsrätt, och från den här tiden när man talar om det stora oväsendet åren 1668-76 under häxprocesserna, så finns det ett ärende från Alfta, Hälsingland till exempel, där man bland de anklagade kvinnorna hittar män, som till exempel den 23-årige soldaten Per Tjur, som åtta barn, Margareta Danielsdotter i Gäddvik och Anna Larsdotter i Gundbo i Alfta socken vittnade mot. Och kvinnorna vittnar att de har sett honom smida ringar när de var i Blåkulla. Dömdes till 4 gatlopp med 80 man samt till kyrkplikt. Och ett senare exempel här från Linköping också. Från 1820-talet. Bara kort exempel att man tvistar om ett arv. Det är en bonde i Kisa socken, Erik Olofsson, som stämmer en dödsboutredare, Per Gustav Behm, konditor, när det gäller rådmanskan Margareta Hallins dödsbo. Behm har alltså kommit fram till att det är fattigvården i Linköping som ska ärva dödsboet, men Erik Olofsson hävdar arvsrätt genom sin hustru Anna Månsdotter, som då är kusin till den döda rådmanskan. Och så skickar man alltså med en massa uppgifter från kyrkoherden Engdahl i Kisa och från Stockholm, som visar då att den här döda Margareta Hallins far, Johannes eller Jöns Kassel, född i Kisa den 22 september 1702, som sen blev hökare i Stockholm, och att han var bror med Margareta, som då hans dotter förmodligen var döpt efter, född 3 år senare i Kisa. Och hon var alltså mor till den här Anna, som Erik Olofssons hustru, den Erik Olofsson som kärar i det här målet. Och det är också ett långt ärende det här, men det här var en kort sammanfattning. Så det är 100 år äldre handlingar än uppgifter än vad den här
det här ärendet. Från den här, det här ärendets tid, skulle jag säga. Bilagematerialet, de här inneliggande handlingarna. Här hittade jag till exempel i Ydre, i nära Kisa, granne med Kinda häradsrätt, Kisa, från 1787. För en, till exempel en släktforskare, så det här gäller gården Grinsbo i Torpa socken i Ydre, och den arvstvist 1787. Och då ligger alltså den här släkttavlan bland de inneliggande handlingarna. Och för en släktforskare eller någon som forskar i ägoförhållandena på en sån här gård, så är det här väldigt värdefullt att hitta. Mer exempel annat som man kan hitta bland de inneliggande handlingarna, lite speciella grejer. Det är också, nej, det är Tveta häradsrätt, det här i Jönköpings län. Det är ett soldatkontrakt som är odaterat för en gård som heter Knivshult. Och det här är, i varje fall jag har inte sett så många sådana här soldatkontrakt. Och här är ett annat exempel från samma arkiv, Tveta häradsrätt. Det är en stortjuv som heter Jakob Ramberg Bank, som kallas för Bonaparte, som sitter häktad. Och under häktningstiden så mottar han anonym post. Och det är det man tar upp i domstolen. Alltså, vem är det som skickar de här breven till den här häktade brottslingen eller misstänkte brottslingen? Och så googlade jag på den här Bonaparte bara och hittade på nätet en efterlysning som var tryckt i Uppsala län 1822. Och där ser man att den här Bonaparte och Jakob Ramberg även har varit där uppe. Har suttit sitter häktad, och han har varit dömd för stöld tydligen tidigare, och har fått piskstraff. Och han har alltså rymt ur slottshäktet i Uppsala här i hösten 1822. Och då får man hans signalement, och då ingår ju hur han var klädd till exempel. Man kan, den typen av uppgifter kan man ju använda i många olika sammanhang i sin forskning. Om man tittar på hovrätternas arkiv, så är det så att Göta hovrättsarkiv finns på landsarkivet i Vadstena sedan 2008. Väldigt omfattande arkiv, och Svea hovrätt som är lika stort finns på Riksarkivet i Stockholm, i Marieberg. När det här hovrättsarkivet i Götaland från Jönköping skulle levereras till Vadstena 2008, så krävdes det 39 lastbilstransporter och 1500 arbetstimmar för transportföretaget för att transportera över materialet från Jönköping till Vadstena. Och det här är ett jättefint material också, som man tycker alla anledning att lyfta fram. Består av två stora delar, kan man säga. Slarvigt uttryckt, huvudarkivet med överklagande mål som man tänker på när det gäller hovrätter, tror jag. Och där ingår också väldigt mycket äganderättshandlingar, kartmaterial och så vidare. Alltså sånt som hör till ärendena. Och här finns också adelns bouppteckningar, testamenten under äldre tid. För det var bestämt så att adelns bouppteckningar skulle lämnas in till hovrätterna. Så i praktiken kan det finnas adliga bouppteckningar i de andra lägre instanserna också, men det finns en väldigt stor samlad serie med adliga bouppteckningar, testamenten, här i hovrättsarkiven. Den andra stora delen är advokatfiskalens arkiv, som består av kopior av handlingar som har skickats in från de lägre instanserna, från häradsrätter och rådhusrätter till hovrätterna. Och det här hade egentligen från allra första början sin bakgrund i Gustav Vasas försök att kontrollera uppbörden. Därför att Gustav Vasas förvaltning misstänkte att fogdarna försnillade bötespengar
istället för att skicka in de insamlade summorna helt och hållet så behöll man pengar, misstänkte kungens kansli. Och då införde man den här kontrollen att man alltså skulle skicka in uppgifter till central nivå för att man skulle kunna kolla. Och då uppstod de här saköreslängderna som alla känner till som man håller på med domstolsprotokoll. Det är en summering av alla bötesbelopp som har utdömts under det här tinget i slutet. Brukar alltid finnas. Och det här innebar alltså att den lokala domstolen skulle sätta sig och skriva av årets protokoll och skicka in det till hovrätten efter årets slut. Så det finns alltså kopior av domstolsprotokollen i hovrätternas arkiv från hela landet. Så i Vadstena då som har Göta hovrätts arkiv så täcker de kopiorna hela Götaland under den tiden som det var, alltså den kartan som gällde vid den tidpunkten som man är intresserad av. Även Värmland faktiskt ingick, räknades till Götaland fram till 1810-talet. Och den allra äldsta renovationen som de kallas för renovationer, de här kopiorna som finns i Göta hovrätts arkiv är från Västergötland, från Vartofta häradsrätt från 1590. Och de här kan skilja sig lite åt innehållet. Det kan vara detaljer till exempel som finns på ena stället men inte på andra. Som gör att man, är man väldigt intresserad av ett ärende så ska man absolut titta på båda kopiorna. Ska skynda på lite här. Det finns alltså adliga bouppteckningar och det enda jag tänkte säga med det var att man kan ha anledning att titta i dem även om man inte är intresserad av den här personen som har dött. Så den här mannen till exempel som avled 1882, Axel Fredrik Johan August Raab, var en väldigt stor jordägare i det här området där han bodde. Och det gör att han har en stor krets av kontakter, vilket då kommer fram delvis i bouppteckningen. Det är många som han har fordringar på och det är många som han är skyldig pengar till exempel. Så här kan man hitta, kartlägga en sån här persons affärer till viss del. Och om man är intresserad av lokala förhållanden så får man se lite hur det funkade genom en sån här ganska så central ekonomisk person i ett område. Svea hovrätt finns alltså på Riksarkivet som sagt var, och där finns också Högsta domstolens arkiv eller föregångaren Nedre justitierevisionen. Och här har jag ett exempel i min bok från Skåne, ryttaren Zachris Hansson som dömdes 1712 under Stora Nordiska kriget. En soldat som hade rymt ur sin tjänst och dessutom stulit silvermynt, 64 daler. Och han dömdes alltså till döden både i lokal domstol, i Torna häradsrätt, men också i hovrätten. Men sen så när det skickas till Högsta domstolen då och utslaget ser man på bilden här så mildrar de det straffet istället för dödsstraff, så utdömer de 7 gatlopp och sen därefter ska han smidas i halsjärn och försändas till Marstrand där i all sin livstid att arbeta. Karlstens fästning. Och även här finns det register hos Riksarkivet då i Marieberg där det här arkivet finns. Så man kan se, man tittar där nere till höger, kanske ni ser att det står Zachris Hansson och sidan 2283, och då förstår man kanske att det kan vara en hjälp att ha ett register. Så, det var sista bilden här, tänkte jag återigen koppla bara till det här problemet som jag inledde med, att 97-98% av källmaterialet är inte tillgängligt via skärm. Så därför så vill jag uppmana alla att mellan, sitter ni och forskar via skärm, så ta en tur då och då till läsesalarna också. För det finns så oerhört mycket mer. Tack för mig. Tack Claes. Otroligt intressant, och just det här att få bilden av olika levnadsöden eller livsöden.
Innan vi går till frågorna som har kommit in till chatten så tänkte jag, jag bad er ju tidigare att skriva var ni befinner er idag och var ni fick information om föredraget. Kerstin, hur ser det ut? Jo, vi har deltagare i hela Sverige från norr till söder, men även i Belgien och en som är på väg till Norge. Och många har hittat information om det här i sociala medier. Vad spännande. Ja, det är ju en av fördelarna med digitala aktiviteter att man kan ta del av dem oavsett var man är. Men nu, frågor till Claes som har kommit in, Kerstin. Ja, en fråga är, var kommer kämnärsrätterna in i systemet? Ja, det är ju en instans i städerna som man införde, som jag skulle beskriva som en instans som tog hand om lite enklare ärenden. Det var ju lite större städer ofta där man inte mäktade med hela det här domstolsväsendet som man såg på de här bilderna förut, med häradsrätt och hovrätt och lagmansrätt och så vidare. Handlar ju om en effektivisering hela tiden. Man försöker, alltså kungen orkar inte ta allting som högsta instans, och då kommer hovrätterna till, och sen så i nästa steg så blir det högsta domstolen. Och så var det i städerna också att man klarar inte ut alla mål, utan då fick kämnärsrätterna ta de lite enklare målen. Tack Claes. Vi har också en fråga som rör Skåne under den tiden det hängde ihop med Danmark. Var finns Skånes domböcker, Danmark eller Sverige? Ja, det där är ju ofta återkommande fråga, och man brukar behöva titta på båda håll faktiskt när det gäller allt material, skulle jag säga. Så det kan ju finnas material i Riksarkivet i Köpenhamn som rör Bohuslän till exempel också. Så att man får kolla helt enkelt vad som gäller i det här särskilda fallet, vilket område det gäller. Det är bara att höra med Landsarkivet i Lund eller möjligen Riksarkivet i Stockholm eller Riksarkivet i Köpenhamn. Claes, sen har det kommit en fråga som gäller din bok. Undrar varför Dalarna saknas när du redovisar domboksutgåvor i din bok? Ja, det är ju den här översikten som jag nämnde förut, domboksutgåvor. Och det där var ju vad jag hittade när jag skrev boken. Så det är möjligt, jag kan inte i huvudet om det saknas där eller om det är en miss av mig helt enkelt. Men jag tror att det är hela den förteckningen som finns på Släktforskarförbundets hemsida där på Rötter. Men kolla gärna hur det ser ut där på deras lista, domboksutgåvor. Det är möjligt att det är ingen som har rapporterat in eller sagt till dem att det finns material från Dalarna till exempel. Tack Claes. Vi har också fått en fråga om krigsrättsdomar. Var hittar man dem? Ja, det är några år sedan jag skrev den där nu, så jag har inte det jätteklart för mig från höften så här, men jag skulle bara rent allmänt hänvisa till Krigsarkivet. Där finns det ju material, men exakt hur det var organiserat och så vid olika tider, det har inte jag i huvudet nu. Men hör med Krigsarkivet i Stockholm. Det tycker jag spontant låter som ett jättebra förslag, att vända sig till Krigsarkivet när det gäller sådana saker. Sen har vi en fråga som lyder, jag tror du sa att det fanns två kopior av de renoverade domstolsprotokollen. Syftade du på det ena som bevarades lokalt och det andra som skickades till hovrätten? Ja, två exemplar kan man väl säga. Ett original i lokalt, och de arkiven förvaras ju hos respektive arkiv som ansvarar för det området. Så gäller det Småland, Öland och Östergötland så är det Vasterna, och är det Skåne, Halland, Blekinge så är det Lund till exempel.
Och sen så finns alltså kopian, som man, den som man skrev av efter årets slut och skickade iväg, finns i hovrättsarkivet. Tack, Claes. Sen har vi en fråga från en person som skriver själv att den kom in sent, men jag ställer ändå den frågan. Finns de så kallade inneliggande handlingarna för alla häradsrätter? Ja, men det är lite olika hur man har hur mycket man har bevarat. Jag hade ju ett exempel där som vi såg där det var 160 volymer. Min erfarenhet är att det ofta finns ganska mycket material, men det kan variera, som med alla arkiv så kan det variera. Sen så är det en som frågar om man själv, nu ska vi se, nu försvann den där frågan, så här folk ställer fler frågor. Om man själv digitaliserar eller utarbetar register, bör man skicka dem någonstans? Ja, man kan ju ta kontakt med Riksarkivet. Vi har ju exempel på det, att privatpersoner har gjort register som sen har förvandlats till sökbara databaser under, i digitala forskarsalen. Det lades ju ut ett sånt här västra häradsrätt i Jönköpings län för inte så länge sedan. Ingemar Axelsson som har upprättat ett register, och det förvandlades till en, genom Riksarkivets försorg, till en sökbar databas. Så kontakta någon på Riksarkivet, mig till exempel, och så får vi se vad vi kan göra. Tack, Claes. Nu har vi fått två frågor om skilsmässor. Jag ska se om jag kanske kan baka ihop dem. Den första är, var söker man skilsmässor på 1700-talet? Och sen tar jag lite kronologiskt här. När det gäller skilsmässor på 1800-talet, ska man då leta både i domkapitelarkiv och världsliga arkiv? Ja. Det var ju alltså både ett fall för ett ärende för kyrkan och för den världsliga domstolen. Nu har jag inte heller där i huvudet exakta årtal och så när det här har förändrats, men det står i domstolsforska till exempel, eller i den här utmärkta, som jag tycker, svensk rättshistoria av Göran Inger, som är lätt att få tag på. Och Claes, var det samma förhållande på 1700-talet då? Ja, då var det ännu mer, alltså domkapitlens roll försvagades ju i det här med tiden, men ju längre tillbaka i tiden man kommer, desto mer inblandning från kyrkan, skulle jag säga, i världsliga angelägenheter. Ska vi se. Sen är det en som skriver här om förhållandet före pandemin, då det var möjligt att få domböcker digitaliserade via Arkiv Digital. Återkommer kanske så småningom, står det. Är det någonting du vet någonting om, Claes? Nej, jag har inte någon bra koll på avtalet mellan Arkiv Digital och Riksarkivet. Tyvärr. Sen är det en som kommer med ett tips här, skriver så här. Tjuvtittade boken, och det står att det är Riksarkivet, Krigsarkivet för flottan, Skåne, Halland, Blekinge, hos Landsarkivet i Lund. Ja, alltså allmänt så är det ju Krigsarkivet som har hand om det militära materialet. Men sen kan det ju finnas lokalt militärt material också. I länsstyrelsernas arkiv finns det ju mycket handlingar som rör militären till exempel. Men de centrala militära myndigheternas arkiv finns ju hos Krigsarkivet. Då ska vi se, vi kanske hinner med åtminstone en fråga till här som rör otrohet. Till exempel barn som föds med äktenskapslöfte som inte hölls. Togs det upp i domstol eller sköttes det enbart lokalt kyrkligt? Jag är ingen expert på det där just. Jag får nog hänvisa till Göran Ingers bok igen, och sen... Det är en kattsvans som kommer här, tror jag, framför kameran snart.
Men som jag vet i alla fall så räknades väl trolovning ofta lika starkt som äktenskap. Här gällde det ju då om det inte hölls. Jaha, just det. Ja, vad som hände. Ja, just det. Nej, men kolla litteraturen så. Jag är inte specialist på det på något sätt. Vi får ett tips här angående krigsrättsdomarna, sidan 86. Mm. Det finns ju egna sådana här domstolar för exempel militären eller domkapitlen eller bergstaten har ju också haft egna domstolar och även till exempel slottsstaten i Stockholm kunde ha döma själva och så i vissa fall. Så det finns ju en hel del sådana här små specialdomstolar som utöver det här allmänna, generella. Så det är ett ganska brokigt område det här kan man säga, men normalfallet så är det ganska lätt att hålla reda på vad det var som gällde. Var man ska hitta informationen. Men det kan vara, ibland kan det vara lite specialfall också. Tack Claes, det var alla frågor. Men... Ja, mejla gärna om det är något som ni kommer på ska jag försöka svara till den här mejladressen som ni ser. Då vill jag säga tack Kerstin för frågemodereringen och tack Claes för svaren på frågorna och för föredraget. Det kommer in stort tack och tack så mycket och bra föredrag ser jag i chatten. Trevligt. Jag vill tacka alla er som har varit med idag också. Och nästa lunchföredrag det är den 19 november klockan 11:30. Och då kommer det att handla om fastighetsforskning. Och om ni inte redan har anmält er, vilket vi har sett att många har gjort, så går det bra att göra det till samma e-postadress som inför det här föredraget. program@riksarkivet.se. Och kom ihåg att skriva vilket datum som anmälan gäller, för vi har ju två till här under hösten, både den 19 november och den 17 december. Men välkomna tillbaka då och stort tack för idag. Jag tackar också alla som har deltagit. Jättekul att det var så många.